Första försöket kommer nu. Alldeles strax nu. Där kommer det! Tjenare flipskålen och välkomna tillbaka till en ny... Det är Game of Tramp idag. Ja, tydligen. Det är Game of Tramp och den är tillbaka. Det är inte slut. Jag vet att det är jättemånga som har undrat vart de har varit. Och som ni ser så är mitt offer Natur-Oskar. Och det är många som har varit in här, Oskar. Ja, alltså. Och jag har frågat vad mina Game of Tramps är. Ja. Och frågat när jag ska möta dig. Ja. Och, nu, det, kan jag säga. Ja, jo, det är ju nu. Och det är många som tror att du kommer ta det här. Okay. Så du har väldigt många på din sida. Ja, det är svårt för du kan ju liksom, du vet på typ alla tricks. Så att jag får verkligen försöka lista ut grejer som du inte brukar göra. Nej, men för grejen är den att man kan ju göra vad man vill. Ja. Konstiga grejer, okej? Okay? Ja, man är inte låst till någonting, utan man kan vara vad man vill. Ja. I hela stora vida parken. Det är det som är det roliga. Så man kan göra vad man vill. Nej, men så reglerna är så här då. Att vi kommer köra stensaxpåse om vem som får börja. Och den som börjar sen då ska ju den göra trick. Och så ska den andra härma. Det är det Game of Tramp är, men sen så, efter det så är det ju... Failar du, då får du T fram tills du har kommit till Tramp och då har ju du förlorat. Eller jag förlorat om jag kommer till Tramp. Och man har bara ett försök på alla grejer. Okej. Okay. Så kör jag någonting det jag säger och failar, då går bollen över till dig. Och kör jag någonting och klarar det, då ska ju du göra samma. Och misslyckas du första gången, då får ju du en bokstav. Men sista bokstaven, vilket är Tramp... P. P. Exakt, P. Där har man två liv. Okay. Där har man två liv. Okay. Och just det, man får bara göra två tricks i en kombo. Och har man gjort ett trick, då är det tricket använt. Ja, jag fattar. Så kör jag en flickis i någonting, då får man inte göra en annan kombo med en flickis i, utan då får man göra något annat där. Mm-hmm. Men man får vara vad man vill. Mm-hmm. Och det är det som är kul. Ja, na. Nej, men det kommer bli kul, då kör vi igång tänker jag. Laddar vi upp handleden här då? Jag vet redan det här är liksom... Jag vet redan nu. Du vet det? Ja. Jag har listat ut vad du kommer ta. Nej, det måste jag alltså ta. Du kommer köra kvisten. Okej. Sten, sax, påse. Nej. Okej, då får du välja om du vill börja eller om jag ska börja. Ja, jag börjar. Du börjar, okej. Okay. Mm. Så, första tricket nu då. Då ska vi lyssna på vad Oskar har tänkt ut. Nu blir det. Detta har jag ju bara testat och klarat en gång. Så jag kan ju råka fucka upp detta själv. Men vi ska ha börjat 360 step på den där rosa kuben. Eller var det där 540 grejer du tänkte? Ja, 540 blir det. 540. Ja. Så man ska stå framifrån, hoppa upp, runt hit. Och sen sätta sig på den. Ja, okej. Okay. Ja, du får visa. Så då kör vi. Ja, då kör vi igång. Ja, lycka till. Jag skulle inte hoppat innan. Okej, okay, jag godkänner den. Ja, okay. Jag godkänner den där för att du var ändå på liksom, du, ja, jag landade på. Men om jag gör så, då är det godkänt med. Ja, det om jag liksom vara. Råkar rulla lite sådär, då är det okej. Okay. Nej! Ja, det var ju faktiskt sämre, du satt ju inte. Men jag satte mig på den men jag så här studsade av ju. För studs i rumpa. Nej, men då, jag tar T-et där. Jag ramlade aldrig en kontroll på det. Vi går vidare, då är det min tur då. Jajamän. Jag vet, vi bygger lite. Så, vi kommer om en sekund nu. Åh, där var vi tillbaks. Okej, så här är min lilla bygge. Och det vi ska göra, det är en Kong-gainer. Och man måste landa på fötterna. Om man gör en roll eller något efteråt, då är det godkänt. Men man måste i alla fall landa på fötterna. Det är typ som en magplats, då är det inte godkänt. Ja, det får visst helt enkelt. Och det var anfall, det var jobbigt att bygga det här. Men visst är det fint? Ja, jag måste bara säga det att flipskåden, vi ligger ju 4-0 just nu. Och nu ligger vi under en T, det känns inte bra. Men vi ska ta 5 där. Alltså tanken med det här, det är att jag ska vinna över alla här i parken som jobbar här då. Men nu kör vi, får se om jag klarar det här. Fuck, just det, nu kommer jag på vad det är för någonting. Nej. Det var fötter, det var roll. Ja, jag snittade ändå. Vi godkände det för det var på fötterna, det var som jag sa. Jag åkte ner i en roll, det var väldigt nära magplask. Det var på gränsen till godkänt skulle jag säga. För jag aktar på madrassen bakom, det känns som att jag kan dö. Jag har aldrig alltså, sett det var ju någon hela gång. Grejen att man skulle landa. Ja. Okej, om jag kommer med fötterna först nu så klarar jag ändå, för jag tror inte ens att jag kommer komma runt alltså. Okej, det kan jag gå med på, så Oskar får ta bort mattan. Ja. Nej, för jag visste inte det, jag tänkte ju så att jag skulle göra lite parkourgrejer nu mot dig Oskar, för att det är lite av din specialitet ändå, så jag är lite på Oskars vatten då. Men tydligen har han aldrig någonsin testat den här, så det blir kul. Nu hoppar jag ifrån jämfotare. Men lycka till! Ja! Jag kommer inte stanna. Och det är utjämnat! TT, yes! Då är det din tur att välja. Nu ska jag krossa dig. Så nu är Oskars tur att välja här igen, får vi se vad det blir. Vad var det du sa där nyss? Att jag ska krossa dig. Gå på händer här på och gå ner på händer. Oh. Och stå kvar på händer. Alltså hur länge måste man stå kvar? Alltså, 5 sekunder i alla fall. 5 sekunder? Ja, det tycker ganska jag. Ganska länge. Ja. Får man gå i 5 sekunder? Ja, okej. Okay, ja, okej, okay, okay. Det är ganska högt ändå. Ja, vet. Sånt här är jag inte bra på alltså. Ja. Nu hoppas jag att du torskar den här. Jag hoppas att verkligen jag klarar mig. Jag har ett säker. Ja.
Så ja. En, två, tre, fyra, fem. Nej, nej, alltså vad stabil det är. Skit också, men det var snyggt. Alltså, det var snyggt, men nej, jag är jätteosäker om jag grejer det där. Alltså. Jag vet, därför jag valde det. Ja, jag vet, det är ett blomma. Okej. Okay. Det här är inte min grej. Jag vet. Märker man att det här parkour-Oscar kommer fram. Handstående och grejer. Jajamän. Det ser ganska bra ut ändå. Oh, fuck också! Nej, dö! Snälla, dö bara, dö. Ja, men det går så. Ah! Yes! Jag skulle ta den stora rosa feta kulen istället. Nu kan jag inte göra det. Då är det min tur. Och jag, ja, oh, vad skönt, vad gött. Okej. Okay. Vi går bort till trampolinen som är ute i gropen. Mm. Och så ska vi göra ett ägg ut. En singelägg. Oj, typ. Singelägg. Ja. Så du bara hänga på. Ägg, det är så konstig grej. Okej, okay, så här. Man hoppar ner. Sätter sig som en kanonkula. Och så bara håller man grupperingen hela vägen ut. Så det blir som en bakåtvåg. Så ägg liksom. Ja. En singel. Hade jag hållit den där hade det blivit dubbel. Så jag var tvungen att släppa ut i slutet. Så släpper du ut så i slutet med, Oskar. Alltså precis i slutet. Du får inte liksom direkt. Då är det inte godkänt. Men jag har inte gjort ägg. Jag har inte gjort kong. Jag har inte gjort ägg. Den ser så dum ut och så enkel ut. Men den är väldigt skum. Det är ju bara skum, tänker jag. Så att det är bara studsar bak. Ja, ja. Det är bara att du inte får huvudet under kantskyddet, tänker jag. Det är det i så fall. Okej, Oskar, hur känns det? Dåligt, dåligt. Jag kommer sätta rakt upp landet på huvudet där. Jag tror det här kan vara min andra bokstav jag får på Oskar. Det känns väldigt bra. Kom igen, snälla. Nu kollar vi. Ja, men nej. Ja, alltså, jag kom runt. Gick det? Gick bra. Alltså, det där blir en replay på direkt. Det var det roligaste jag sett någonsin. Alltså. Det var det där jag sa precis. Att man sagt som att det kom ut under. Nej, men vad bra försök. Jag vågade ändå faktiskt. Ja, ja, det var ett tappert försök, men det blir ett TR. Ja, typ. Men det är din tur. Så du har ju chans att utjämna. Ja. Okej, Oskar, vart är du på väg? Väg hit nu. Och vad blir det för någonting? Nu känner jag mig lite rädd här. Jag blir lite osäker. Nej! Är det flagg? Flaggan på gång. Nej, inte den. Jag kan inte såna här grejer. Så här säkra grejer nu. Nej, men. Ja, men jag tror inte. Hur länge måste man vara i flaggan? Fyra, det är tung alltså. Tre sekunder? Ja, okej. Okay. Och för er som inte vet vad flaggan är, det är när man liksom håller, ja nu har vi de här, så ska kroppen ut liksom som en flagga. Jag vet inte. Och en, två, tre. Ja, du är... Åh, åh. Kör vi. Nu kommer jag ju skämma ut mig. Ska du få för det där himla ägget? Oskar, hur gör man? Ja, det är så. Är det rätt? Det ser bra ut där, det är nästan... Får man kolla så? Ja, om du vill. Eller höll du så? Så håller jag, ja. Hur många var det? Två, det var nog nära. Alltså. Var jag nära? Nej. Ja, okej, okay, men jag tar bokstaven nära. Men det där, det där var nog det bästa försöket jag någonsin har gjort på den här. Så det var... Jag trodde inte jag skulle klara så bra. Men det var helt okej, va? Jag blir nästan släckt det där. Det var typ två sekunder. Okej, okay, så det står TR nu. Och jag vill inte köra något för svårt. För jag vill ändå vara lite schysst här, tänker jag. Så vi kör en kaboom till kaboom. För du har lärt dig kaboomen, Oskar. Jag kommer inte ihåg om du har gjort kaboom till kaboomen. Ja, jag känner mig hyfsat säker faktiskt. Fast jag är ny på kaboomen. Ja, men... han har precis lärt sig det. Men jag vill liksom testa honom lite nu då. Jag har lärt mig näcka. Så vi går bort till Supertrampen. Yeah. Och köra borta. Okej, okay, så kör vi kaboom till kaboom här på. Och den sista kaboomen måste vara landad på fötterna. Yeah. För jag vill se lite. Jag vill testa Oskar nu lite vad hans gränsen är så här. Så ska det se ut så här. Ja. Jag tror jag känner mig säker på kaboom så borde greja detta. Ja, men alltså, jag tror du sätter det faktiskt. Det är bara om du strular till en andra med tajmingen eller någonting. Det är i så fall det. Och där kommer första. Och andra. Nej, vad bra den var. Den där var superfin. Det känns skitbra. Ja, de där har han du jättelätt så det blir dubbel nästan. Ja. Jo, men vi kör en liten konstig faktiskt. Men jag tror att du grejer. Ja, men vi ska ha det igen som du sa. Du var lite snäll mot mig så jag är lite snäll mot dig. Aha, okay. Man ska nudda balk. Så ut som nudda balken. Den vid foampitten? Ja, här vi. Åh, där uppe ska han nudda alltså på den balken där. Nej! Yes, han grejade inte. Du missade den va? Ja. Då är jag igen. Vad gött, vad gött. Så bra.
känns det? Dåligt, det känns inte bra. Men jag har en direkt nu, vi går bort till väggen, den gråa som är där borta. Nej men vi gör så här, vi kör en wall side flip på väggen. Shit, aldrig gjort, kör vi. Det var alltså, det var länge sedan jag gjorde det med. Så det är också så här. Men det, jag vill liksom, nu gör jag lite såna här grejer som jag liksom vill ändå komma tillbaks till. Lite då så att jag har gjort wall front en gång har jag klarat. Men jag har bara testat några gånger och klarat en gång. Så det borde vara ungefär samma tänker jag. Jo, det är ungefär samma bara att gå på sidan liksom. Ja, ja men ja du Hampus, det vet du inte om. Alltså jag är ju runt jättebra. Ja, faktiskt, ju men jag ramlar in i väggen så efteråt. Jag är på fötterna. Nej, jag faktiskt är snäll. För att du var ju snäll mot mig på den där kuben faktiskt. Alltså, jag får ju så här överrotation så när jag landar så bara slämma in i väggen. Jag tror jag får köra på dubbel istället någon gång. Kan man köra wallcycling med två steg kanske? Det borde ju gå. Vi får testa det någon gång. Nej, jag har inte heller sett det. Så Oskars försök nu då. Hur känns det? Aldrig gjort den här heller. Nej. Men du ser, det är kul. Testa lite nytt med. Oh, det där var jättenära ändå. Det kändes ganska bra. Men, Oskar. Det blir en till bokstav. Alltså har du T-R-A. Och jag har T. Så flipskåren, vi leder. Det går rätt bra nu, men man ska aldrig ta ut något i förskott. För det kan verkligen bara dippa direkt så här. Det kan börja gå åt skogen så snabbt. Men då väntar vi på att Oskar väljer trick här då. Jag måste ju börja köra svåra grejer nu alltså. Jaha, vad blir det nu då? Kings med klapp. Oskar tror att jag är jättesvag här. Han kör en massa styrkegrejer bara. Vad var det du skulle göra nu då? Tre stycken kings med klapp. Tre stycken? Ja, nu kör vi. Okej. En, två, tre. Mr. Hulken. Den var rätt högt upp. Ja, faktiskt. Alltså grejen är, jag kan ju chins, men jag har aldrig gjort med klapp någonsin. Han kommer greja ninjan också. Jag såg mig en ninja warrior nästa år. Det är därför jag tränar på den. Nu kan ni vända här uppe då. Ja. Man ska springa här upp och hoppa ut och nudda den balken med fötterna. What the fuck? Så ska man springa och hoppa upp med fötterna och nudda på den där balken där. Och det är liksom det, sen bara falla rakt ner på ryggen. Det, ja. Det var inte så mycket mer utan det var det här lilla. Okej? Okay. Oh shit! Okej, så nu står Oskar här och tänker. Alltså den där var mycket, mycket läskigare än vad jag trodde. Otroligt läskigt. Jag tänkte att det skulle vara ganska så här lätt och chill, men... Har du kommit på hur du ska göra? Jag ska bara springa hopp upp så jag kan ha foten så högt jag bara kan. Ja. Typ här, det sparkar i det här läget. Jo men det är liksom att man ligger här. Precis. Men det var det som var läskigt att ligga där uppe på det sättet. Ja. Ganska högt hemma. Ja. Lite läskigt. Fuck också, jag kommer inte våga nu hela vägen. Kom igen Oskar, fuck kom igen, kom igen, kom igen då! Ja, kom igen då, kom igen då, kom igen då! Nej! Nej, vad var det då? Alltså jag tror strumpan nuddar det tror jag. Jag tror strumpan nuddade. Strumpan nuddade? Ja, men då har väl jag nuddat egentligen. Du vet, jag har bara en lösning till det här. Oskar säger ju att han nuddade. Men jag tyckte du var väldigt långt ifrån alltså en sån här bit. Så vi kollar replayen, okej? Okay? Vi kollar replayen då. Får vi se vad den säger. Okej, vi har kollat på replayen och vi har två domare här med och alla tycker att det var en miss, eller hur? Ja. Så det blir ett M. Så du är på sista livet nu, Oskar. Hur känns det? Det känns jättebra. Det gör det. Men jag tycker det med. Jag tycker också att det känns bra. Ja, det gör det bra. Det står alltså T till mig och Tram till dig. Vad ska du säga till alla som tror att du skulle ta det här? Du har haft många som har kommit in och sagt att du skulle vinna. Eller sa att du Hampus vinna. Har tränat ett år här varenda dag, 6 timmar om dagen i ett år. Nej, bortförklaringar. Nu har du 2 försök på ditt sista liv här. Ja, så var det också. Så är det, och det är din tur att välja. Ja. Så... Nu måste jag klura lite grann. Ja. Så vi låter Oskar suga på den karamellen lite. Ja. Vad har du hittat på nu? Kan jag hoppa till kub? Ska du hoppa härifrån till den kuben där? Är det din plan? Jag tror det. Tror det. Ja, jag har aldrig gjort det här faktiskt. Det ser väldigt spänt ut. Mycket tvivel. Det här betyder att det är min tur igen och jag har matchpoint. Ah, vad gött det känns. Det var nära i alla fall. Ja, det var du. Det var du verkligen. Okej, okay. Så jag har en plan. Jag har en idé. Jag vet exakt vad jag ska göra nu. Så ska man vara här. Bakåtvolt, alltså typ en halv bakåtvolt då. Och sen hänga sig upp och ner den där.
och sen hänga där en liten stund. Så man visar att man har kontroll, så man inte tar tag bara åker ner. Så vi har chans att ta den nu, flipscoren. Det känns väldigt bra. Vi kan ta det här 5-0 nu. Så min streak fortsätter. Obesegrad, det är ju min tanke. Ja, vi kör. Jag ska inte säga något än. Typiskt! Det såg för läckt ut. Du tog tag med såhär handflatorna bara först. Det kändes som jag skulle faila den där. Alltså. Så Oskar här nu, han tänker hur han ska göra. Han har, du har två försök nu. Han har ju två försök nu. Vilket gör att han, du har ju så här lite att leka med. Du kan ju testa lite, känna på det och klämma lite. Jag vet att första gången man gör det här är asläskigt. Okej, okay, kör. Ja, jag med. Kom igen Oskar. Första försöket kommer nu. Alldeles strax nu. Där kommer det! Oh. Ah, fuck, vad var det? Vi måste köra slow på den här. Jag såg det. Men du har ju ett försök kvar, så nu har du känt lite på det. Det känns ju lite bättre nu, eller hur? Nu kan han ju satsa. Kom igen. Alltså, jag vill att du ska sätta den, för det är roligt. Men samtidigt vill jag inte det. Så att jag tar det här nu. Bara våga pressa på. Nej, vad är det? Alltså... Ja! Yes! Vi har tagit det till 5-0! Ja. Hampus mot Jan. 5-0, men tack för en tapper match. Ja. Det var bra faktiskt. Väldigt roliga idéer och ja, roliga grejer. Men du fick bara te på mig. Ja, fick jag bara du fick te. Bara ut ett te på mig, Oskar. Te! Oskar kom på en grej. Ja, det var ju så att Hampus fick två bokstäver faktiskt. Det var inga 5-1 här inte. Det blev 5-2 faktiskt. Ja, men så. Försök inte. Tillbaks till Hampus i... dåtiden. Jag förvånade mig själv faktiskt lite i de här roliga styrkegrejerna du hade. Jag trodde inte jag skulle greja dem, men det gick väldigt bra. Men alltså 5-0 känns väldigt bra. Så får vi se vem jag kommer möta nu i nästa Game of Thrones. För min tanke, som jag sa i början, är ju att jag ska möta och jag ska utplåna alla i crewet. Jag ska vinna över alla. Alla, ingen ska ta mig. Och är det så att ni tror på mig nu, glöm inte bort att hashtagga Team Hampus. Och har ni lite så här, vad säger man tycker synd om någon? Vad heter det? Att man har lite, förstår vad jag menar? Lite mer sympati, empati. Lite sympati och empati för Oscar. Då hashtaggar ni Team Natur Oscar. Och så får ni inte glömma att gå in och kolla på honom på Instagram och YouTube. Länkarna finns här nere. Och så har ni en fightfilm sen som snart kommer. Jag tror jag lägger den idag. Den kommer nog vara ute när det här är ute nu. Så den får ni in och kolla. Vi gjorde en liten fightfilm med Oscar. Eller jag och Oscar gjorde det. Fighten om juice eller något som heter bråket om juice. Precis, så den får ni in och kika på. Jag tror den är väldigt rolig. Den är inte ute nu för oss. Men när ni tittar på den här, då kommer den vara ute. Exakt. Precis, så jag kan länka till den videon där nere med. Ja, men det gör det. Jättebra. Och det kommer komma upp väldigt mycket mer videos med Naturoska. Vi kommer ha väldigt roliga idéer, många planer. Massor. Kommer bli riktigt kul. Så glöm inte bort att är ni inte en prenumerant, är ni inte en del av Flipskolan än, gå ner och prenumerera. Klicka till den här lilla pling klockan. Och så syns vi i nästa video. Får vi se vad det blir. Ni kan ju gärna kommentera vem ni vill att jag ska möta i nästa Game of Thrones med. Ja. Det kan vara kul. Ja. Nu syns vi. Ha det bästa allihopa. Peace!